Hello, welcome to Ghost of Tsushima Let's Play av MrRobin på svenska / engelska. Vi vill se hur det blev med språket idag. Yes, jag har köpt då skivan som ni ser. Jag tänkte pre-ordna, men sen tänkte jag för vår familj skulle då åka ut på en liten utflykt, så jag tänkte fuck it, kan köra senare. Och jag vill ha typ i skivformat, för jag tycker det är rätt så nice att typ spara upp utrymmen. Så man ser här vilka spel som man har köpt. Vi har då The Last of Us som jag köpte på via nätet, vilket är nice, men då ser du bara att du har köpt spelet på PlayStation. Du ser inte att du har köpt spelet utanför PlayStation. But who cares? Anyway, Ghost of Tsushima. Jag har sett massa trailern. Det är en samurai-spel. Väldigt intressant samurai-spel. Otrolig grafik. Och det är från Sucker Punch. Jag har ingen aning om vad Sucker Punch har gjort innan. Det är familjer namn. Jag kan kolla här upp. Sucker Punch. Okay. Just det, de gjorde det här spelet Infamous Second Son. Som var då typ en start release on PS4, vad jag vet. De har också gjort Sly-spelet, eller serien. Och lite andra skit. Inte populär spel, inte det bästa grafikspel heller. But this, holy shit, okay. Some feeder, bookshelf speakers built in some more nightmare heaven. Ooh. Jag tror jag vill ha den här till barnens. Fast ni hör det väldigt illa. Jag hör det otroligt bra. Eller? Ja, ni hör det illa. Okej, vi tar dem då. Difficulty medium. Just det, den här black and white filter with Japanese dialogue and English subtitles inspired in the movies. Det är riktigt awesome. English dialogue, English dialogue with subtitles, Japanese dialogue. Den vill jag ha. Jag skulle vilja testa den, men jag tror jag tar den först. Jag vill ha riktigt japansk spel här. Riktigt awesome. Jag sänker lite här för er. Kan få lite för högt för er. Så kör. Tsushima, ja, Japan. Tsushima, Japan. Just det, så är det man uttalar det. Eller, för jag säger hela tiden Ghost of. Okej, nej, man. Sorry. Väldigt jobbigt att min kabel här är lite fuckad. Sorry. われらこそ島の勇士。われらこそモノノフだ。では、あなたどもやつらの息をくじいてまいれ。よ。 Oh damn. All right. Nu snackar vi. Så jag har lite problem med mitt högra öra. Jag har simmat idag otroligt mycket, typ nästan 3 timmar har jag simmat. Ja, kanske inte så, 2 timmar då. Men det är väldigt blockerat ljud här, så jag hör illa på högra just nu tror jag. Weird graphic. Yoku kiki.
腕に覚えのものあらば入れよ。なんだ、チムニーだ。ははは、right。我こそは足立春信、かの足立義信が五代の末裔なり。 Oh my. This disrespect. Holy shit, fuck yeah. Oh my god, vi kör det här. Holy shit. Alright. Jesus Christ. Damn, holy shit! Oh my god. Okay, Google. Stop. No, I did. Hell yeah, boy. Not my horse. Wow. Den har vissa problem med grafiken, som vattnet och då marken. Den ser väldigt weird. Men resten av grafiken är otrolig. Okay, Google. Stop. Okej, Google. Stopp. Jag kommer alldeles strax tillbaka. Okej, here we go. vi har direkt kommit in i gameplay. Jag ser redan här att man kan ändra saker. Eftersom att jag har då den nya PlayStation Pro, så kan jag inte sätta på HDR. Plus att jag har en skärm som har HDR. Så det är ingen. Och så där kan man sätta på det där. Interesting. Det var inget mer här. Nope. Okay. Nice meny måste jag säga. Det verkar inte som man kan ändra kontrollen. Det är bara där. Så man kan inte ändra kontrollen. Vilka knappar man ska trycka på. Det är lite det är lite jobbigt. För till exempel X vill inte ha som hopp. Men okay. Here we go. All right, here we go. Oh,
Nice spel, måste jag säga. Riktigt jävla nice. Oh my Christ. Jesus Christ. Here we go. Kitazo. Are ga tekisho. Kakuho dekite imasu. Koko de ketchaku o tsukeru zo. Jag tänkte det. Tänkte att han kommer inte vara helt öppet så där. Oh my Christ, man. Så jag har inte läst så mycket om Mongolia. Det är så stort. Det är när jag vet att Damn, son. Nej, nej, jag vet att de invaderar nästan halva Asien. Eller nästan till hela Asien. Det kan det vara att man kan få mer Asien. Men det var också typ i Ryssland någonstans där. Vad har jag sett där på? Sen kan jag avbeta. Det kan vara mycket väl fel. But this is interesting. フビライの意図、チンギスの孫だ。聞け、お前は戦士だ。そうであろう。生涯を鍛錬に明け暮れ、勝てぬはずの戦にも。 全て打ち勝ってきたのだろう。だが己が刃を研ぐ間に我らの手はずは整った。学んだのだ。この国の言葉、しきたり、信仰、どの村を飼いならし、焼き払うかをな。 Jesus Christ, fam. Oh boy. That's some low poly fingers. Jag vet inte om det är mitt PlayStation, för PlayStation Pro har mycket bättre grafik. By the way, det här är original PlayStation, så keep it in mind. Alright. Vi vet fortfarande inte namnet för den här personen. Just the ghost. The ghost. Alright. Holy shit.
vem drog mig hit? Det är våra människor. Uh-oh. We better hide, dude. Oh, de attackerar. Oh, I see. Varför fortsätter du? Varför? Varför går du inte bara tillbaka och vänta tills allt är borta och sen återvända? Jag bara behöver. För de ger inte väldigt mycket tutorial hur man crouch. Run, gallop the horse, heal, call the horse, stand off, block, aim, guide, wind gesture. Quick fire weapon, fire weapon, heavy attack, dash. Okay. Så man kan inte göra något annat så. Okej, så. Eller han kollar extremt långt också. Daringa har tagit åt då. Buska. Intressant. Ore no yoroi. Kuarete. Okej, så vi hade ingen katana. Backstab. Hell yeah. Nice. Varför plockar vi inte upp hans saker, bro? Så nu ger de mig en tortur. Follow Yuna to recover your sword. Yeah, no, you can't, bro. Can't save everybody, bro. Shimura-dono wa ikusoba ni orareta ka?
Oh, weird camera. Hello. Mate. Shimura dono wa ore no oji da. Anta ga sakai jin ka? Jin. Jito no oi no. Shite oji ue wa ikite oide ka? Osoraku ne. Mouko ni torawarete ru kedo. Basho wa wakaru ka? Higashi no kaigan zoe. Kaneta no ki dearou. Ojiue wo toraeta koto de mamori mo te usu no hazu da. Seme iru nara ima shika nai. Korosareru yo. Daga bushi ni otosuke sureba mouko wo uchi harau koto ga dekiru. Kamakura ni gebumi wo okuri gojoroku mo koe yo. Anta ga kirareru no miru tame ni sewa shite yatta wake ja nai yo. Dewa naze tasuketa? Shinare cha komaru kara sa. Teo kashite hoshii. Ojiue sae gobuji nara Tsushima wa tasukaru. Ore ni totte mo yuitsu no miuchi. Iku so. Kumutte. By the way, I'm Swedish, in case you didn't know. So I'm gonna talk a lot of Swedish. So if you don't know Swedish, this stream isn't the best for you. I would recommend. Just keep in mind. Det är väldigt dumt att vi inte tar då vapnet från andra personer. By the way, my name is in the fucking title, bro. Or not the title, the username. Just think twice about that, bro. Så nu egentligen en thief. Interesting. Can take everything, can you? You can have a lot. Twat. Fucking twat, bro. Väldigt udda kontroller måste jag säga. Riktigt udda kontroller. If you want your name shout out, then I'm not gonna do, because that's really shitty to shout out your name. Because I don't have to. I don't really have to shout out your name. And come on. But I'm sorry if I don't want to shout out your name, but it's not my business to do that. Sorry, I'm just enjoying the game, bro. I'm just enjoying the game. And there we go. We found our katana. So, oh damn, we go. Okay.
Damn, a flashback. Där han var en liten dåre. お前にかなうものはいないな。だがまだまだ太刀に振り回されておる。稽古中です。父親の武具でか。おお。これは堺家の宝刀。戦を鎮め命を救った太刀だ。 殴られたのか。いいえ。身を守る術を教えてやる。心得ています。刃を操るには何よりもまずその心を鎮めねばならず。できます、叔父上。 Damn, all right. Nu snackar vi. Så kommer vi köra det här. Hell yeah. Så quick attack, heavy attack and hold. Interesting. Yoroshi. Sayo ni tatakaereba aza o tsukeraleru koto mo nakatta na. Fui o tsukareta ndesu. Dewa sono aza o tsuketa mono ga modotte kitara kitanai te mo tamerawanu aite kara ika ni shite mi o mamoru? Watashi no hou ga migaru de shou. Maari no soto kara tsukareru no o matte. Hito tachi de よろしい。敵がいかに策を巡らそうとも。いや。臆すことなく戦わねばならぬ。肝に銘じます。では、わしの防御を崩せ。堺陣が勇ある武士だと示してみよう。Tap E triangle to break the defense and stagger enemy. で、攻撃で敵を怯ませ、即撃で仕留めろ。やめよ。降参だ。加減しました。しておらん。太刀であったら、わしは死んでおった。嘘です。お前に嘘をつく者か。よし、次はわしの攻めを防いでみよう。手心を期するでないぞ。ぬ、ラーマ、ラーマ、セイ、エントトーラ。守りの構えだ。 Ska man hålla hela tiden? Ja, tydligen. Skareta. Yasumimasen ka? Mada owatte wa oran zo. Hara o sue itami ni taete mise yo. Yoshi. This is your health. Thank you. You resolve me to draw your resolve to heal and perform all the special ability. Men vadå, så det är, man har tre chanser på att heala sig. Gain restore by killing enemies, praying, attacking or using other advanced skills. Interesting. では受け流しを教えよ。わしの動きをしかと見ている。打ち込まれたら、すかさず防げ。覚えが早いぞ。無意に動いてはならん。打たれる寸前に受け流すのだ。 Nice, nice. 上達しておるな。良い構えだ。休まれますか。お前の相手で息を切らすほど置いてはおらん。それでは槍が相手の傾向を始めよ。私の槍をかわし、すかさず切り返してみよう。よし、その息だ。良いか、かわしたらすぐさま攻めろ。うまく避けたな。
切り返しだ。Interesting. いかなる武具もいかなる兵も打ち破る手はある。ご指導、痛み入ります。終わってはおらぬぞ。さて陣よ、わしと刀比べをする気はあるか。あざができますよ。鞭を叩くな。一つ賭けでもしよう。先に5本打った方が有言を決めるとする。ではタコにしましょう。All right.Denna jobbiga är kameran. Jag ska bara se gameplay. Cam speed. Det finns inget att man kan typ aim assist.Okej, det verkar inte som man har då att kameran följer efter spelaren bättre. Okej, okay, shit, nu börjar jag förlora här.So, interesting. Mesh no mai ni ato hitotsu dake to. Dai dai, touke no bushi wa kiritsu o mamotte kita. Nani o omonjite kita ka wakaru ka? Aruji e no chugi. Onore o bissuru koto. Ato moushite miyo. Homare.勇猛に戦い、堺の家を守ることです。それは父の言葉であろう。お前にとっての誉れとは。それは民を守ること。己を守れぬ者ら。お前は優しいな。ナイス。だがまずは主に仕えながら皆に示すのだ。勇気と真偽と。節制と。たやすく思えますか。行うは形だ。わしも日々苦心しておる。しかし我らは規律を守ることで民の模範にならねばならん。もちろん武士にとってもな。それが誉れを売る道だ。Oh, I will fight you with honor.Shit, dodge var den knappen.馬屋にいるかも。来て。Det är fortfarande ändå jobbiga knappar där. Med duckar och sånt. Men jag lär mig efter tiden går. Med prata om tiden så tar vi en liten paus. Be right back, guys.